är det dags för en världspremiär. Den svenska kompositören, världsartisten och IVA-vännen Jacob Mühlrad har skrivit ett stycke speciellt för IVA som nu ska uruppföras här ikväll av en väldigt speciell stråkkvintett. Först vill jag välkomna Stockholm Concert Orchestra och en femte medlem, nämligen en robotcellist programmerad av Fredrik Gran. Tillsammans så ska ni framföra stycket Means och Veer, skrivet av Jacob Mühlrad. Thank you.
Tusen tack allihopa och tack Stockholm Concert Orchestra och fantastiska Fredrik Gran, robotforskare och musiker. Och det här har varit en lång process kan jag säga. Det är nämligen så att det här är egentligen två industriella robotarmar som egentligen inte har, i alla fall den initiala intentionen att skapa musik. Men den är som sagt modifierad till att faktiskt då nu slutligen spela cello. Och det är fantastiskt fascinerande för mig som kompositör att helt enkelt närma mig instrumentet cello på ett helt nytt sätt. I och med att cellon och de industriella robotarmarna har en annan anatomisk uppbyggnad än den mänskliga handen. Vilket gör att man kan spela toner eller grepp eller artikulera en ton på ett sätt som inte en människa kan. Och det här handlar inte om att ersätta musiker utan det handlar om att förstå de kapaciteter som instrumentet bär på. Och det gör att jag som kompositör lär mig väldigt mycket och jag tror även att musiker också kommer utvecklas tack vare det här. Jag tror att det är ett viktigt experiment och jag tror att som ni märker så är ingenjörskap och konstnärskap, komposition, inte allt så långt ifrån varandra. Och jag tror att när man extrapolerar så tror jag att det är då man kan komma till insikter man inte först tror att man kunde få. Just genom att helt enkelt, liksom i mötet just mellan komposition och ingenjörskap. Och jag brukar ibland tänka på det att liksom, vad musik är på något sätt. Det är liksom förtunningar, förtätningar i luften som vibrerar mot våra trumhinnor. Och det utlöser i sin tur en biokemisk reaktion i vår hjärna. Och får oss att känna. Och det är för mig helt magiskt. Så att, ja, stort tack. Tack. Tack.